Bunkrade upp en kaffe och figa också. Ja, jag har inte figa, jag har bara kaffe. Nej, jag har inte kaffe, jag har bara figa. Du har bara figa du. Hej och välkomna till första intrycket. Idag ska vi kolla på en film som har röstats fram på Patreon, nämligen Blå måndag. Som enligt baksidan är Sveriges sämsta film någonsin. Sveriges sämsta film genom tiden. De har ju uppenbarligen marknadsfört detta som en kultklassiker. Och det gör de rätt i för att den lär vara riktigt dålig. Jag har inte sett den innan, men jag har hört talas om den så många gånger. Och jag har velat se den så jävla länge. Så till slut ska vi kolla på den. Okej, nu börjar vi nu. Oj, oj, oj. Ska jag få alla 033-tio? De tänker typ så här, de kommer ju bli ett meme sen va? Mm. Så de kommer kunna sälja dem så jävla dyrt. Gillar de bara ha ett så här, alltså ett helt vanligt skåp. Med massa mobiler. Med massa telefoner, va? Oh, det där är ju som vi inte bara mördar ju. Jag tänkte med Death Academy. När de slår in skallen, bokstavligt talat på en. Han fick ju sår i ansiktet och nu tvättar han bort det och det finns inget så här tecken på att det har varit ett sår någonsin. Han måste ha så här magiskt vatten hemma och säga som läker sår eller någonting. Roger, vakna. Här gubben. Ska det vara en son eller va? Jag vet inte. Bara, här har du gubben. Du, jag har en present till dig. Du räddade livet på mig, så här får du en Walkman. Ha kul. Vänta. Då har han kaffe under. Om han låser på sidan också. Vad fan hällde han? Vad fan? Så vänta, han har ett jobb. Men behöver ändå sno mobiltelefoner. Det är mer en hobby. Precis. Jag har börjat med det så här på sidan om. Vad kan man göra? En liten se. Det där är inte naturligt. Det där är bara att han står och låtsas som att han skakar. De tar Lego-grejer också, var snälla. Ja, det hade varit ett för kul skämt. De tar Lego. Snälla, gör det, gör det. Åh, fan. Okay. Jävlar, alltså. Alla de klippen där. Personen trillar ju annorlunda i varenda klipp. Ja. Så allt bytet blir... Stod direkt. Ja. Jag tycker det låter för riskabelt. Det är fan så mycket bättre än att riskera livet för några futtiga jävla mobiltelefoner. Eller hur? Vad i helvete gör du här inne? Men va? Han var ju hemma nyss. Ja. Eller så var han inte det. Har de bara lagt klippen fel eller va? Jag vet inte. Det var ju skitkonstigt. Det händer inte igen va? Jag går dit på söndagen och Kenny inte där. Ja men... Va? Och nu klipper de tillbaka till lägenheten. Vad fan hände där? Ja. Ja. Varför har de en sån höjdkoda? Ja, du kommer inte in på banken om du är över 1,80. Jag sitter på flera ställen. Jag vet inte varför de har det. Nej, KP-banken. Är det kamratpostens bank eller vad? Det är där de förvarar alla de här pinsamma frågorna de får in till de sidorna i KP. Jag tycker att den här mannen beter sig konstigt. Han har liksom bara varit där ett par sekunder. Och han bara direkt, han beter sig konstigt. Mm. Han har gått in. Hennes hår. Ja, det är ju så fake. Det är uppenbart en peruk. Är du kund här? Du kanske vill bli... Var det färdigt? Jag vill träffa dig igen. Jag ska ut med min kompis ikväll. Det är min bästa kompis. Du har ju precis träffat henne. Så jävla konstigt beteende. Ja. Hur tycker du att det går? Ja, hur ska det gå? Är han hos sin new age-psykolog eller vad fan är grejen? Ja. Det känns verkligen som om någonting har vänt. Du ska veta att det gläder mig. Den här vinkeln? Vad fan? Jag är ju Mattuman. Jag vill inte vara här. Jag är här för att jag måste... Pratar han om filmen eller om... Både och. Ibland kan det här jobbet kännas meningsfullt. Tycker du inte det? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Okej. Okay. Det här är ju alltid meningslöst. What the fuck? Okej. Okay. Ta en spit på sig själv. Det var fan, ryker. Va? Vi försöker jävla... sygsoppa idag. Det är som en sån jävla häxbrygd typ. Ja. Ryker från. Förlåt, jag ringde faktiskt och sa att jag skulle äta på jobbet. Vad är deras relation? De ser ju inte vara jämnåriga ju. Så är hon deras inneboende? Okej, okay, ja, det var meningen att den skulle vara uppenbart fake. Jaha, för okay. Att hon har cancer kanske. Ja, uppenbart fake Oscar där och så.
Lite för mycket. Lite värre. Ja. Eva Röse måste ju tänkt, det här är min Oscars roll. Ja. Fan alltså. Cancerpatient. Det är givet. Ja, precis. Springrollen är din syster. Jag kan inte ta ansvar alls. Okej, så hon ska vara syskon då? Jag trodde att det skulle vara typ att hon var äldsta dotter eller någonting. Det lät så lite grann att de typ började bocka. Jo. Kommer du här hem sen? Hjälp inte till hemma. Och det så här, ska föreställa vara 15. Typ. Ja, typ. Sommarjobbar på banken. Jävlar, vilket oj, disco oj, alltså. Oj, ja. Vad är det? Det är lo-fi musik till butiken. Butiken? Affären. Fan, butiken, vad fan sitter du och säger? Du menar väl affären? Va? Vad är det för musik? Lo-fi. Det är falsk musik. Vänta, vad? Lo-fi är falsk musik? Det är ju inte riktigt det som är definitionen av vad lo-fi är. Men okej. Okay. Det är sån musik där de inte stämt instrumenten innan. Vad? Det är lo-fi. Hej, Leo. Det är säkert efter honom som de döpt den här Leo Vegas, va? Den kasinot. Tycker dock det är lite snålt att man inte får några free spins med den här filmen. Mm. Man borde få det som så här lite bonusgrej till alla filmer man köper. Ja. 20 free spins. Vad kostar det att ett stånd på loppis? Nej, gratis. Bra. Då kan han ställa sig in nästa vecka. Jag tänker inte stå på någon jävla loppmarknad. Anki, vänta för fan! Det där var verkligen så. Ja, jag försökte i alla fall. Fick en romantisk första dejt. Mm-hmm. Det var bara vi, maffiabossen. Och någon. Okej, så hans pappa har snott hans flickvän, eller är det? Vilken relation har de egentligen? Jag vet inte. Fattar fortfarande. Han kanske, det är hans adoptivson. Så. Eller bossa. Bara jag polare som bor tillsammans, jag vet ja, inte. Ja, det kan vara vad som helst vid det här laget. Oops, lås dörren. Bara som man inte glömmer liksom. Ja, det var ju villkor för att de skulle få filma där inne. Kom ihåg och låsa nu. De som filmar Beck-filmen här inne låser aldrig. Nej, måste fan göra. Precis. Alltså, vad har hänt med henne egentligen? Hon har bara liksom vandrat från ena killen till den andra. Utan liksom ett enda ansiktsuttryck. Nej, precis. Inte alls typ så här att hon signalerade att jag är mer intresserad av honom nu. Ja. Utan bara, nej, nu är jag här helt plötsligt. Okej, vad sysslar han med nu? Jag sitter och tittar på den här gröna dioden som blinkar. Jag har en hemlig låda, jag brukar kolla på Shrek. Grönt sken från den filmen. Du har varit här inne idag, va? Någon jävel har brutit sig in i skåpet! Spikpistolen rätt i huvudet. Det var dråp. Han försökte sparka mig. Ja, det var dråpen alltså. Imorgon är du historia. Blir det verkligen så kraftig explosion fucking med typ en spikpistol eller vad det är? Ja, jo. Som en fontän av blod. Ja. Så vill du öppna ett konto på banken eller vad var det som? Ja. Jag förstår. Du! Du inte dra! Jag har inte gjort. Jag fattar inte vad hon gör. Jag vet inte om hon själv fattar det. Det är nu det som är lite så här, ja, det är nu att hon är lite vilsen också. Typ. Okej, vad är det jag ska göra i den här scenen? Ja, men du hånglar man. Men det är ju inte etablerat uttag. Vad gör du? Bara kör, kom igen. Så nu är de jättekära. Så kära att de går på svartvitt matiné. Då jävlar är man kär alltså. Ja. Vill du gå på en tråkig film till reducerat pris med mig? Ja, ja tack. Ja, tack. Vänta lite. Det där är ju så uppenbart att det är en död person där i. Vilken jävla maffia skulle göra så? Och början är ju blöden ner hela golvet. Ja då. Ja, det kan man sopa upp sen bara så. Jag menar, tapeten är röd, skåpet är rött, golvet är inget konstigt, det är också rött. Lite så här och var. Det är lite stänk bara. Ja. Kommer du ihåg att jag skulle komma på hembesök? Är det här man hänger av ytterkläderna? Men, det där var ju filmat på ett helt annat ställe! Oh, yeah. Analysera det här, bitch! Vad skulle Freud sagt om det, va? Hon måste mylla henne, hon vet vem det är. Låt Eva ringa sin bror så tar vi tag i det här imorgon, okej? Okay? Hon heter Eva i filmen alltså. Det är alltid så konstigt när en karaktär heter samma som skådespelaren. Mm. När de så lätt hade kunnat byta namn till någonting annat. Hon passar verkligen perfekt i rollen. Det bara känns så rätt att säga Eva. Precis, det är någonting. Alltså, det här med att du blir kidnappad, det förändrar väl ingenting? Eller? Bor de fiskarna i så här gästdiskmedel eller vad? Det ser fan så ut. Eller så kollar de på Shrek också. Det kan vara det. De måste ha en mini-bio till fiskarna. Bara visa Shrek.
Min bror Thomas jobbar på en charkuterifabrik. Hallå, är du ny här? I'm a really, han var ju... Lägg av. Han var ju i ett stort skynke. Jag borde inte ha en annan person kommenterat på det. Hallå, du vet för att man inte lägger grisen i en säck. Fan, så här gör man. Oj, vänta. Oj, det var en människa där i. Jag tror det skulle bli en sån grej att de fick döda ännu en person. Mm. Så blev det så här, fler och fler. Det hade kanske till och med varit lite kul. Han var roligare. Ja. Ja, det är Rogers. Vad? Jaha, okej, ska... ja men då så. Men, måste... Jaja, ro, jaja. Vi vet ju att Roger håller på med lite mysk och grejer. Ja. Du skulle ha myllat henne direkt. Tror inte ni att jag fattar vad ni håller på med? Släpp för helvete! Jag fattar nu vad ni gör. Ni dödar folk och sånt. Mig lurar ni inte. En gång i veckan samlar vi på banken ihop alla kontanter. För vidare transport till huvudkontoret. Vi vet. Det här behövde vi ju se. Ja, jag håller på att rensa min fotsvamp här nu. Ja. Kan lika gärna filma det. Ja. Hänger en galge där ute. Fan, jobbet måste vara att ta med sin jacka till den arbetsplatsen. Ja. Uff. Ryser bara av tanken. Det är ju första kvarn som gäller liksom. Köper man in fler galgar, då blir det galgen själv alltså. Uh-huh. Men sluta. Och som om kontanterna skulle vara så perfekt avrundade också. Nej men Eva, vad gör du för någonting? Jobbgrejer. Ja men då så. Hej då. Okej. Jag väntar på dig, John. Varför sa hon ens? Jag vill bara, om du är tyst om detta kan jag kanske hångla lite med dig. Ja ja. Okej, ja men då så. Ja men kom igen. Först rensar han sina fötter på svamp och nu sitter han och skiter. Fan. Vi behövde inte se det där. Ja, den här filmen verkligen tänder alla gränser. Precis. Anki, vi behöver en person till, okej? Okay? Inte chans! Va? Varför ska... Va? Va? Du bara tog med henne till hans arbetsplats. Bara. Nu ska du få vara. Du får vara med i vår kupp. Nu hänger allt på dig, okej? Okay? Ja. Vad fan? Shrek. Shit, någon kollar Shrek där borta. Snabbt. Nej, men va? Psykologen? Jag vet inte hur ni har tänkt att dela upp pengarna sinsemellan. Men nu kan jag bara meddela att det blir en del till. Vem som helst fattar ju vad fan ni håller på med. Ja, de är inte särskilt diskreta faktiskt. Så nu var det tillbaka till så här. Ritbordet. Ja. José, är du inte färdig snart? Ja! Ja, men kom igen. En till som sitter och skiter. Kan det inte vara slut snart? Ja. Alla personer som är involverade nu borde inte vara involverade. Han, psykologen och Anki borde inte vara med i den här scenen alls. De hade ju redan en plan färdig. Ja. Så om han nu ville ha en del av kakan så kunde han ju bara låta dem genomföra den planen och ta pengarna sen. Ja. Men nu ska han vara med på kuppen. På typ så här, ja, ni hade redan en plan va? Men jag tänker att jag har en bättre. Ja, det här man kunnat göra i en komedi. Ja, möjligtvis. Att liksom, jo, men att de typ, de har en plan så blir allting sabbat typ. Ja. De har tagit det scenariot, men de gör inte alls någonting humoristiskt av det. Men nu kommer cancerstormen tillbaka. Ja, du har fortfarande cancer. Klipp iväg till gruppen igen. I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. I got the results of the test back. I definitely have breast cancer. Hur är det annars? Alltså, cancern äter upp mig inifrån, men det är lugnt. Men det är lugnt. Ja, det var mycket bättre än det bara var du och jag. Och Eva. Och Jose. Och Anki. Ja. Och psykologen. Han bara, jag vill också avbryta kakan. Vad väntar vi på? Jag ser inte problemet. Det beror på att du är problemet. Jose, Jan menar inte så. Nu vet du vad han menar. Det här är ju för fan absurt. Jag går. Det borde han ju sagt när han kom till inspelningen. Det här är för fan absurd. Jag går. Ja, men alltså om han nu ändå inte tänkte vara med på själva kuppen. Varför ens... Vad fan är detta? Jag mular honom! Ja, vem tror vi hinner först? Alltså, vad fan? Det är för jävla spastiska attack, va? Det ska väl vara någon typ av twist, antar jag. Att bara, oh shit, han sköt José. Det är ju han också. Och nej, han sköt nästan Anki med ju. Alla favoritkaraktärerna dör. Men det dog hon. Hon blev ju inte träffad ens. Ja, hon dog nu, tror jag. Man såg ju typ att jag träffade bredvid. Ja,
Om du kör ner en hel människa i en sån köttkvarn, det blir inte så fin köttfärs då. Det här kanske är en del av att göra reklam för en ny typ av köttkvarn som är så jävla bra att den rensar ut allting som inte är kött. Så i slutet kommer det vara så här, i samarbete med... Huskvarnas nya köttkvarn. Oh, alltså det där är ju bara vanlig jävla köttfärs, kom igen. Som att någon skulle köpa det där. När jag ser det i affären, jag blir inte sugen. Vem skulle köpa det där? Så vad fan? Blandfärs, kom igen. Mm, så jävla äckligt. Jag får det på posten också. Men sluta. Han rycker brevet och hon bara kastar sig bak ut genom ett fönster. Jag skulle det föreställa att hon stängdes ut genom fönstret. Jaja. Det lät ju så. Mm. Men det såg inte ut så. Nej. Och då gick jag verkligen från att sno mobiltelefoner till liksom massmord. Är de dödat? Hur många som helst nu? Ja. Backa! Backa för helvete! Jag har en cykelpump, akta! Det där var ju sämsta stället att gömma sig. Det var inte ens ett gömställe. Han låste ju inte ens toaletten. Nej, men han kunde ju åtminstone gjort som typ Dr. Mugg. Hoppa ner. Så där låter inte det. Oh. Nej. Det är i alla fall bättre än i den här jävla Mats Helge-filmen. Det låter som laser när de har ljuddämpare på. Gillar ändå detaljen där. Att det var en madrass och massa väskor och grejer. Eva Röse har ju fått sova på den madrassen. Eller så var det att filmteamet faktiskt typ så här sov i den här lägenheten. Och de bara det, hade sitt skit stå. Det är mycket möjligt alltså. Här ska det vara, oh shit, alltså han har gått över gränsen. Han kollar på matchen samtidigt som han har en död på axeln. Det hade varit bättre om det där var typ såhär, de kom in och bara, åh. Där sitter han, typ såhär. Det ska vara såhär heartwarming scene. Det här sjukdomsförloppet har utvecklats så positivt så vi kan avbryta cellgiftsbehandlingen. Alltså är man inte väldigt, väldigt, alltså nästan död under cellgiftsbehandling? Alltså det är... nästan död, men alltså man är det... väldigt, alltså... Det finns ingen de som kan ta, eller man är väldigt trött och så här. Jo, men hon känns inte som att hon har varit alltså, under behandling under filmen tidigare. Nej. Alltså hon typ springer runt och skriker jättehögt på alla. Och skitarg och så här. Jo, ja, hon borde vara jättematt och ja, så här. Det borde visat något tecken på det i alla fall. Man hade kunnat köpa det, att hon ändå var med på kuppen. Om hon hade visat att hon var påverkad av det liksom. Precis. För jag menar, som i Breaking Bad till exempel, utan att spoila någonting. Där påverkar det ju uppenbarligen hans karaktär att han har... Att han har cancer. Vissa saker går sämre på grund av det liksom. Och det borde hända här också. Precis. Du som rör sig ut, jag skallar nu! Abbe. Det är så dumt. Kom igen. Polisen är här. Abbe, han behövde inte... Polisen var redan framme. Han behövde inte trycka på larmet. Jag doofus! Jävlar i det. Han har fan trimmat sin softägarna så det är ju fan sjukt. Men där dog han. Var kom, var kom skotten ifrån? Det var karma som sköt honom. Nej, vänta, nu lever han in. De hade ju planerat det här in i minsta detalj. Och nu bara går de in och skjuter alla. Gick åt helvete för en sekund till. Ja, antagligen ska det föreställa att han får någon typ av psykbryt eller någonting och skjuter ja, alla. Men ändå. Det här är då anledningen till varför Copybanken inte finns nu längre. Ja. De sköt sönder den enda så här kontoret de hade. Nej, inte Margot. Det är bara hon kvar. Ska se, det är hon som räddar dagen sen. Tar fram sin gigantiska Uzi. Eller i och för sig, en gigantisk Uzi. Det förstör lite syftet med en Uzi. Ja. Jag har mordat min Uzi så den är jätte oanvändbar. Shit, ninja-divisionen där. Fan vad de måste tänka att den här scenen skulle vara häftigare än vad den är liksom. Ja, sett detta bredvid The Dark Knight. Den inledningsscenen där med Joker, bankrådet. Så ser det här så mycket bättre ut. Ja, det var det skulle komma till. Ja. Vad gör du för någonting? Vänta, blev hon skjuten i huvudet? Och sen bara, ah nej, aj. Det ser som att hon blev lite ledsen typ. Nej, det var väl onödigt va? Ja. Ja, han kommer att dö nu. Han kan inte vinna över ninja-divisionen. Så det var alltså Eva Röse som fick hela storkovan till slut. Mm-hmm. Det trodde man inte när man började titta på filmen ju. Det var lite av en twist. Ah nej, Rogge är död för fan! Fattar du hur ledsen jag är nu alltså? Jag är med i den sämsta filmen. Jag har den minsta hållen och det är fan sämst. Fattar du hur dålig det är, Rogge? Glöm inte låsa dörren i alla fall. Fan, dubbla sådana. 3, 3, 3.
Det var nog det det skulle för sig, att han listade ut att bara, fan, han klarar inte sig. För annars hade ju hans Walkman varit borta. Efter rånet måste vi göra oss av med det, förstår du? Eva är den som verkligen har hjälpt oss. Ja, men tryckte han själv på rec? Ja, så detta skulle då vara twisten, va? Hon visste att han tänkte döda henne. Hon visste det hela tiden och ändå var hon med på rånet. Hon har inte cancer längre heller ju. Oh my god. Jag vet inte hur det påverkade, men ändå. Hon visste ju om det sen tidigare också. Ja, hon snackade jättemycket om att ja, vi får döda henne sen. Precis, och det har liksom varit i luften hela tiden att de skulle ta död på henne. Det är som att det är en nyhet. Och de har bara stått där och väntat. Man tänker mardrömmen. Komma hem, stormbunker Nino och vänta på henne. Kolla, nu hinner han inte ut för att han har låst alla. Ja, och nu dör han också. Margot klarar sig i alla fall. Ja. Det var ju skönt. Det känns som den enda karaktären som överlevt. Får jag åka hem nu? Sicken insats från den killen. Alltså. Ja, verkligen. Och där dog hon. Nej, okej. Okay. Där kom cancer. Ja. That face when the cancer kicks in. Yep. Så hon flydde landet, stack till Madeira en liten weekend, blev tillsammans med Boba som hon träffade på en typ. Jag lever fan drömmen. Det är det jag tänker. Den som fattades där var att hon blinkade in i kameran typ så här. Det är bara du och jag, tittaren, som vet vår hemlighet. Eva, vänta lite. De stavade faktiskt Eva annorlunda. Okay. Så då förstår jag varför hon heter Eva här också. Ja, den där filmen sög ju röv, verkligen. Ja, men inte mycket nog. Nej, liten besvikelse. Jag trodde den skulle vara sämre än så här. Det är ju inte den sämsta svenska filmen genom tiderna som de skriver på baktid. Nej, och typ så här, det är inte heller, jag skulle inte säga att det är en bra kultfilm heller. Nej. Den är inte så sevärd. Nej, det är precis. Det är verkligen rätt ord för det. Jag skulle verkligen inte rekommendera någon att se detta. Nej. Jag känner det var ett slöseri med min tid. Jo, men faktiskt. Och då gillar vi ändå alltså, dåliga filmer. Ja. När de är komiskt dåliga. Så ja, tyvärr. Men recensionen till den finns ute att titta på. Så klicka på länken. Vill ni vara med och rösta fram sådana här filmer till första intrycket och kanske till recensionerna, så kan ni gå in på vår Patreon-sida som finns länkad i beskrivningen också. Det var det. Yep. Ses i nästa video. Hejdå. Sen planerar de stöten. Fast det har de väl redan gjort. De har ju redan börjat gräva tunneln till va? José, är du inte färdig snart? Ja, jag kommer. Men vad fan, det här är andra gången vi får se någon sitta och skita i filmen. Varför behöver vi se det?